Hej alla mina vänner, Rabin Hillel här i Kanada och ikväll vill jag läsa något för er för Facebookgruppen En berättelse berättelsas. Och jag kommer att läsa historien Prinsessan på ärten från den här boken Barnens H.C. Andersen, som vår vän Rebecca gav till oss innan vi lämnade Sverige, eftersom jag fortfarande älskar att läsa på svensk och vill fortsätta öva min svensk här i Kanada. Här kommer Prinsessan på ärten av H.C. Andersen med svensk översättning av Åke Holmberg. Kör vi. Prinsessan på ärten. Det var en gång en prins. Han ville ha sig en prinsessa, men det skulle vara en riktig prinsessa. Så reste han hela världen runt för att finna en, men alltid var det något i vägen. Prinsessor fanns det gott om, men om de var riktiga prinsessor kunde han inte så noga veta. Alltid var det något som inte var så riktigt. Så kom han då hem igen och var så bedrövad, för han ville så gärna ha en verklig prinsessa. En kväll blev det en fruktansvärt väder. Det blixtrade och åskade, regnet skyllde ner, det var alldeles hemskt. Då bultade det på stadens port och den gamle kungen gick dit för att öppna. Det var en prinsessa som stod utanför, men Gud så han såg ut i regnet och ovädret. Vattnet strömmade från hennes hår och kläder och det rann in vid tån på skon och ut vid hälen, och ändå sa hon att hon var en verklig prinsessa. Ja, det ska vi nog se, tänkte den gamla drottningen. Men hon sa ingenting, gick in i sovkammaren, tog alla sängkläderna och la en ärt på sängbottnen. Sedan tog hon 20 madrasser, la dem ovanpå ärten och så ytterligare 20 ederdunsdynor ovanpå madrasserna. Där skulle nu prinsessan ligga om natten. På morgonen frågade de henne hur hon hade sovit. Åh, förskräckligt illa, sa prinsessan. Jag har knappast fått en blund i ögonen på hela natten. Gud vet vad det har varit i sängen. Jag har legat på något hårt, så jag är alldeles brun och blå över hela kroppen. Det är alldeles förskräckligt. Nu kunde de se att det var en riktig prinsessa, eftersom hon genom de 20 madrasserna och de 20 ederdunsdynorna hade märkt ärten. Så ömtålig kunde ingen annan än en verklig prinsessa vara. Prinsen tog henne då till hustru, för nu visste han att han hade en riktig prinsessa. Och ärten kom på konstmuseet, där man ännu kan se den, såvida ingen har tagit den. Se, det var en riktig historia. Och så har vi läst Prinsessan på ärten på svenska av H.C. Andersen. Hej då!